Hej hej från Gotland! Här kommer en liten uppdatering. Idag har jag skrivit en årsreflektion där jag har blickat tillbaks över året som har gått. Och vill du läsa den så går du in på musikat.se och så trycker du på blogg. Ha en bra vecka och glad Lucia så småningom. Hej då!